Hans avkom har sett väldigt, väldigt lovande ut. Vi har sett i år super, super föl han har gjort. Tackar vi så mycket. Kommer nästa femåriga hingst. Den här kommer från Sockermöre & Partners, Zenon. Zenon som är efter Saxonen Sonic, eller som hans sportnamn är Glock Sonic. Han är alltså efter Sack, och sedan är det Romanov längre bak i den här stamningen på fadern här. Zenons mor, hon heter Anna Frank, hon är efter Don Schuffro, sen kommer Laurentino. Don Schuffro tycker jag inte vi behöver orda om, den känner ni alla till som en av de största förärvarna vi har haft på gångartsidan i Europa under många, många år. Om inte alla vet vem jag är, så heter jag då Kerstin André och har nära samarbete med både Tjockemölle och Flyinge, så det är en naturlig plats för mig att vara här och presentera fina hingstar. Den här femåringen som vi hörde har ju tipptopp internationella Grand Prix-vinnare i sin stam med både Sonic och Sack och Don Schuffro, så mer kan man nästan inte begära ur den synpunkten. Sonic var ju tidigt en väldigt framstående Grand Prix-häst och har fullföljt förväntningarna. Det här är ju, kan man säga, en hingst med ännu längre linjer, ädlare och rör sig lika fint som sina föräldrar. Ja. Fin drivande galopp för sina fem år, lätt för att korta sina galoppsprång. Vilket vi som tävlar vet att det inte bara kunna ta långa steg, långa galoppsprång. Man måste ha minst lika lätt att kunna ta korta galoppsprång. Sen vill man ju också ha hästar som kan gå in här på arenan och direkt slappna av. Göra ett enkelt byte som du gjorde där. Hitta sin kropp. Vänta på sin ryttare. Och sen kunna accelerera. Och sen gå med sin ryttare. Och den här är ju fem år. Den har inte varit med i spelet länge. Så det här är grundegenskaper hästen.